Då är det... Jag kommer ihåg ett spel från Sub-Zero, Crazy Fight. Det är på 96, ett modernare spel igen. Ja. Skit i det. Ja, det kommer inte de att säga det. Vad fan? Okej! Detta måste ju vara två. Man satt Schwarzeneggs huvud på en berg. Ja. Och... Jag vet inte, det är difficult. Crediting. Det var inte bra detta. Nej. Det ser lovande ut här. Alltså detta är det spelet jag har mest sett fram emot. Men det var inte starta. Det är någon på sidan också. Jag har också sett att jag kör en skrin. Help me! Det här är så sjukt. Det är därför vi inte kan spela det. Man ska ha picadull. Man ska inte picadull. Det är Operation Wolf. Och Ports of Call. En kombination som vi inte har sett så ofta. Ja, det kanske är roligt när man har pickat. Varför hårdar du fram om du är inte ute? Det var en terrorist. Då ska man veta vem man ska skjuta. No! Nu no! Nej, det var ingen vidare. Det är det kanske.